Citroën har ju en fin historia med så här gashydrauliska dämpare och... Oh, helvete! Ja, så. Bonjour et bienvenue à WEC. Ceci, c'est un Citroën C5X. Enchanté. Eller som det heter på svenska, hej, välkommen till WEC. Det där är en Citroën C5X. Eller en Peugeot 408 i andra kläder. För att Peugeot 408 är ju ny. Och den här är inte lika ny. Men den är jäkligt nice. Ja, det är den. Ja, det är den. Kolla den här färgen. Det är inte så vanligt att man ser bilar i så här smäckra färger. Det är mest liksom grått och svart. Och så får man en så här läcker... Jag skulle kalla den franskt blå. Vi kan kalla den det. Franskt blå. Det blir bra. Vad är det för någonting? Är det liksom... Är det en SUV? Nej. Är det en sedan? Nej. Är det en coupé? Nej. Är det en cross... Det är någon form av typ crossover coupé kombi. Typ. Det är en ganska långt bra axelavstånd. Nu har fortfarande de här lite tuffa offroad-inspirerat skärmkanterna. Den har en otrolig fjädring. Vi kommer in på det. Och sen har du den här lite sluttande bakrutan. Elbilspoiler, titta. Nu, jag har inte så små händer, så jag kan, men ja, elbilspoiler. Det finns lite elektrifiering i den. Det finns en liten hybriddrivlina. Så det är en plug-in det här. Eller som det heter på svenska, laddhybrid. Det ser ju, det gör faktiskt, jag brukar inte vara någon fan av så här plast moldings, som det heter. Jag brukar tycka att det ser lite fjompigt ut. Men jag tycker det passar på den här. Det är väldigt mycket som händer designmässigt på den här. Du har de här sträcken här i den här jättestora C-stolpen som gömmer faktiskt ett fönster här inne. Och den här sluttande rutan med en sån egen liten spoiler här och de här... Jag tror att allting är designat i en vindtunnel. Jag tror allting har en funktion. Det är liksom... Det här är form som har följt funktion. Det tror jag. Definitivt. Ja, men det är en väldigt trevlig bil här. Så jag tycker att utan att snacka så mycket mer så ska vi väl bara dyka på den. Det är så här. Ska du ha en Citroën C5X. Den är 4,7 meter lång den här. Så att den är längre än en ID4. Om vi ska ta den som referens bara för. Men den har inte så stor bagageutrymme. Den har ju, nu ligger det massa sladdar huller om buller här. Men eftersom det är en hybrid så får du ingen balja här under eller någonting sånt där. Så att du får nöja dig med 485 liter. Och det är jämförbart med en Skoda Octavia laddhybrid. Och om du inte kan den referensen så får vi väl... Vi kan göra så här. Får jag plats här inne? Ja men titta! 90 kilo, 186 centimeter kar får plats här utan problem. Snyggt va? Så tänk dig det, jämför det med din resväska. Det är ganska bra längd också, så om du inte har en sån här riktigt otymplig barnvagn så kan du säkert skjutsa in den på längden och behöver inte lägga den på tvären. Det blir ju lite stökigt när man har... Vad är det här för någonting? Är det någon som har kört av den här och slängt den i bak? Lösa plastbitar som man hittar i bagaget, de har ju ofta en funktion, som den här till exempel. Kan du manuellt, istället för såna här elektriska jalousier, så kan du sätta fast den där och... Den här nu, kan du, typ här, så, ja, sådär, så, nu kör vi unga, kom nu, så, nu, sådär, den får vara så här, nu kör vi. Kolla den här sladden, är inte ens upppackad, det är nog därför de på instrumentet säger, nu har du gjort 36 resor på 7 dagar utan att ladda en enda gång, utnyttja hybridsystemet. Yeah. Laddstolpen vid mig är sönder så att det blir inget sånt. Ja, skidlucka. Fransmän, de gillar ju baguette, så då kan det ju vara bra att kunna tjoffa igenom de här. Och om du ska stuva in en lång fransman i bagaget,
som kanske inte vill ligga ihopkurad, då kan man ju sträcka på dem så här, så finns det massor av plats. Superbra. Det märks att det är en lång bil. Det finns gott om utrymme för att jag sitter riktigt långt bak i den här. För att jag trivs med att sitta långt bak i den här bilen. Och ändå är det rätt mycket knäutrymme kvar. Citroën säger att de har så här memory foam liknande material i dynorna. Och det märks. Det är mjukt och skönt. Och trots att jag är rätt lång, 1,86, så sitter jag faktiskt... Alltså jag slår inte i huvudet, men det här bebiselefanthåret, det är nuddar precis taket. Precis. Och vilket, ja, nej men det är ett bra betyg för något som är inte en kombi och inte en kupé, utan någonting helt eget. Vad har vi här? Här har vi jättebra så här LED-läslampor. Det uppskattar man. Det är, om man känner på panelen där så är det faktiskt lite mjukt. Den här hållplasten här, det kanske inte är så roligt, men det är faktiskt lite soft touch här. Och de här tycker man om. Har vi några finesser? Vi har så här kartfickor. Ja, det finns USB-C här. Det finns ett litet fack här. Man kan få justera sin egen blåst. Sen sitter det en litet galler här och jag undrar om det är en mikrofon. Eller temperatur. För baksätespassagerarna, kan det vara det? Ja, det kan vara. Kan det vara det? En temperatursensor? Om det finns dubbla klimatzoner. Eller trippla, eller kvadrupla. Oj, oj, oj. Här bakom, på typiskt så här franskt manér, så gömmer sig isofixfästena. Det här är ingen favoritlösning. Men den duger. Det är faktiskt ingen favoritlösning, men jag ska visa hur det funkar. Vi ska stoppa in en barnstol här. Oh, premiumtest! Den här bilen kostar ju ändå 579 900 spänn. Så vad får man för nästan 600 000? Jo, man får dela armbågsplats med mugghållare. Men sen har du ju en sån. Sådär. Eller om du ska ställa någonting annat där. Vad det nu kan vara. Kanske en liten tavla som du köper på en loppmarknad eller sådär. Mm. Ja. Nu går vi hämta barnstolen. De blir bara större och större, de här rackabajsarna. Men här kommer nu det jobbiga. Nu ska man försöka alltså buckla ner de här vassa kanterna här. Och så ska du liksom trycka in dem ner i... Nej, man undrar om du ens har testat den här funktionen. Eller bara, ja, men vet du vad, vi gör det får duga. Vi skiter i det. Så. Och sen så ser du liksom inte var de är heller någonstans där inne. Då ska jag kunna träffa rätt när jag inte har någon aning om var 17 de är. Nej. Det här. Den lösningen får underbetyg. Sådär. Och så sitter det nu. Nej, vi får trycka lite till. Sådär. Nu ska vi se hur mycket vi kan skjuta bak stolen. Det är schysst när man kan sköta två reglage samtidigt på en stol. Det är inte alla tillverkare som tillåter det. Okej, okay. Ja, men här sitter jag helt okej. Okay. Finns det någon... Ja, men titta, då har vi ändå så här 2-3 cm kvar till stolen där så att det kan flexa lite när jag gör så här. Så att det inte blir skav på stolen. Nej, men det här funkar ju. Går det ju att skjuta fram lite till och få lite mer... Ja, men du, familjebil. Ingen snack. Stunden ni alla har väntat på är här. Momentet där jag sätter mig i förarsätet och berättar vad jag tycker om layouten. Vi börjar med att stänga dörren. Det är en bra, trevlig klang. Det finns ett rejält handskfack som är kylt också. AC-kylt. Nu ligger det ett batteri här för att vi ska kunna ladda kameran. Överlag, väldigt designat men samtidigt väl fungerande. Det finns gott om utrymme här. Här finns en skjutlucka och här finns en laddplatta för en telefon. Och det finns ett ganska stort fack framför där man kan lägga allt möjligt. Typ glasögon om man behöver det. Mugghållare. Här finns ett litet småfack till. Jättebra med småfack. Jag gillar småfack här. För man har ofta olika saker. Jag brukar ha en garageöppnare och då är det bra att ha den lättåtkomligt. Här är lättåtkomligt som 17.
Här är ett litet fack till. USB-minne här. Det är inte så djupt, men ja, man kan förvara grejerna. Sen kommer vi till själva layouten här. En ganska typisk Citroën-ratt. De gör det på sitt sätt och de gör det bra. Det här är fysiska tryckknappar. Ni som kanske har lite koll på Citroën vet att Citroën experimenterade, som många tillverkare gör, med att lägga klimatfunktionerna här i infotainment-displayen. Men sen så kom de till sina sinnesfulla bruk och så insåg de att nej, det är bättre med knappar och fysiska vred. Och därför, hoppsan, ja, så har vi nu fysiska vred som är oerhört föredömliga och lätta att ta till sig. Men nu blåser det lite väl mycket också så man kan inte riktigt höra. Jag gillar förarinstrumentet. Man måste göra en sån här klassiskt tryck på vänster rattspak för att komma åt en annan vy. För att kunna se vad man har att erbjuda. Den tittar sådär. Där är de tre olika vi har. Det där funkar väl fine. Det jag undrar det är varför kommer det inte upp, varför kan man inte se farthållaren där i? Den får man istället se i head-up-displayen. Och samma sak med det här infotainment-systemet. Jag tycker att det är ganska träigt. Det är lite långsamt så här när man ska trycka på grejer. Och man blir lite trött på att tillverkarna ska ha så svårt att få till just mjukvaran när det kommer till infotainment. Varför inte bara använda liksom telefonen och spegla den? För att det förtar väldigt mycket av bilens upplevelse när man har såna träiga system. Och just här också är det layouten, eller gränssnittet, på hur det ser ut. Det ser väldigt tvådimensionellt och lite grafiskt taskigt ut. Och ganska franskt faktiskt, tyvärr. Men det är dags att köra, eller hur? Så vi gör väl det. Ja, då ska man ha säkerhetsbälte. Annars så är det någon som blir förbannad. Min hustru, ifall jag skulle krocka. Väldigt avslappnad upplevelse att köra CFMX. Det här med att kunna bara köra över farthinder utan att behöva bry sig. Visst, du märker att bilen rör på sig, men det är en otroligt smidig manöver. Även när du kör över så här gropar, ojämnheter, potthål. Det slår aldrig i fjädringen. Det är väldigt bekvämt. Med det sagt så finns det ju en nackdel med det hela också. Och det är ju att det här är ingen sportig maskin. Det är det ju inte i vilket fall som helst. Den har ju en systemeffekt på 225 hästar. Gör 0-100 på 7,9 sekunder. Toppar 233 km i timmen om sånt är viktigt. Men den här är en... Det är en riktigt skön familjeglidare faktiskt. Det är en väldigt, väldigt trivsam bil. Och en bil som jag har uppskattat riktigt mycket. Det finns egentligen inga saker som jag stör mig på i den. Annars så kan det vara så här att efterhand så när man har börjat leva med en bil att man kan hitta små störningsmoment. Men inte här. Jag tycker att den är riktigt mysig att köra runt i. Det skulle väl vara i så fall att det skulle vara skönt att ha ratten lite närmare nu när jag sitter på så här nästan slösaktigt bra avstånd med fötter och pedaler. Och sen så skulle väl vara att det kunde vara lite mer räckvidd i den elektriska räckvidden när man kör på el. Den är ju faktiskt bara upp till 6 mil. Och den kan ta slut lite väl fort. Och nu när vi ändå är inne på det så kommer jag på saker som jag inte tycker om. Till exempel så har vi räckviddsmätaren här nere både för bensin och för el. Och båda de lever ett helt eget liv som inte riktigt korrelerar till verkligheten. Till exempel så kan det stå att du har 100 km räckvidd kvar på bensinmotorn i kanske 10 mil. Kan det stå det? Och sen helt plötsligt så bara hoppar den till och så börjar den blinka argt och säga nu har du ingen räckvidd kvar och nu måste du besöka en mack. Och då kan det vara nere på rött till exempel och så står det att du har 30 km kvar och sen i 100 meter senare så blinkar allting. Då har du ingen räckvidd kvar alls. Och så det verkar vara lite illa kalibrerat. Samma sak med den elektriska räckvidden.
Det är lite ketchup-effekt där. Först händer ingenting, sen händer ingenting, sen händer ingenting. Sen så bara... Så händer allt. Uppe i ovankant där det står Charge Eco Power. Jag uppskattar att man kan hålla koll på hur mycket man kan trycka på gasen innan bensinmotorn går igång. Det är den där gula pilen där, så när jag trycker på gasen och den går förbi där, då kickar bensinmotorn igång. Jag gillar den här bilen. Det här är en riktigt toppbil. Den har liksom det bästa från... Jag har plockat russinen och kakan. Det är just det att du har en plug-in hybrid med den senaste tekniken, den här fantastiska dämparna, men ändå så här analoga vred för temperatur och klimatinställning. Till exempel, nya bilar som har sätesvärme här uppe. Det kan ju ta alltså säkert... Nej, men alltså innan systemet har startat igång, det kan ta, är det kallt ute, det kan ta upp emot en minut innan du kan klicka i den knappen. Och är man frösen om röven som jag är, då är sekunder dyrbara när det kommer till att liksom, den där den ska i. Det fina med den också, eller störiga beroende på hur man vill se det, det är att har jag klickat i den, då är den igång till nästa gång jag startar bilen också. Då glömmer inte att de är intryckta. Citroën har ju en trevlig historia med gashydrauliska dämpare. Man brukar säga att det var de som räddade livet på president Charles de Gaulle när de gjorde ett attentatsförsök på honom. Och det var ju gudinnan som han åkte i. DS. Citroën DS. Och det är ju, ja, för er som inte pratar franska så låter det mest kanske som att jag har en groda i munnen. Men nej, det är ju hur man uttalar D och S på franska. Men när du kopplar ihop D och S så blir det ordet DS. Och DS är bokstavligt talat gudinna på franska. Därför kallas bilen för gudinnan DS. Fast då är det ju inte bara DS, utan då är det ju D-E-S-S-E. Eller om det är två E. För, ja, ni fattar. Sen så har ju Citroën gjort lite halvhjärtade försök med att få tillbaka den där fjädringen. Men nu så har de kommit full circle här med att ha dels elektroniska dämpare, men också den här, de kallar det för små gashydrauliska buteljer som är som bump stops inuti dämparen, som då hjälper till att reglera stötupptagningen. Den är sagolik verkligen. Rullkomforten är riktigt, riktigt fin och den ligger så trevligt på vägen och du får det här lite svävande. Fransmännen kallar det för tapis volant, vilket betyder flygande matta. Men det är verkligen den känslan att du svävar lite ovanför marken. Och någonstans där nere så är hjulen och petar på asfalten så att man ska kunna ligga kvar på vägen och ha lite grepp. Och då, det blir himla trevligt. Och fattar du inte vad jag säger så åk och provkör en Citroën C5X. För att det är en mysig maskin. En riktigt mysig maskin. Alltså. Nu är det dags för mig att säga farväl eller adieu. Je te bid adieu. Det har varit väldigt trevligt att du har följt med på den här resan hela vägen hit. Och om du inte redan gör det, prenumerera. Klicka in lilla ringklockan så du får notis när det kommer en ny video. Och varför inte följa oss på sociala medier. Jag har hört att det är inne nu. Så vi ses där. Ciao. Eller au revoir. Come again.